Då ska vi se. Hur mycket tjänar Jonathan? Och då ska Vi se, vi vet att Isidor tjänar X kronor per timme. John tjänar X plus 12 kronor timmen och Jonathan tjänar X genom 12 kronor timmen. Så där. Så hur gör vi det här? När de arbetar 8 timmar var så tjänar de tillsammans så där mycket. Så om jag tar Isidors timlön och multiplicerar med 8 så får jag 8X. Plus Jons timlön som är x plus 8 och gånger med 12 så 8 parentes x plus 12. Plus Jonatans timlön som är x genom 2 gånger 8 så blir det 8 gånger x genom 2 så blir det här 2976. Jag tar och tar bort den här parentesen, multiplicerar in 8 och eftersom det är ett plustecken här så kan jag göra det här i ett steg. Så jag får 8x plus 8 gånger x, det blir 8x. Plus 8 gånger 12, det är 96. Plus 8 gånger x genom 2. 8 genom 2 är 4. Så jag får 4x där. 29, 76. 8x plus 8x plus 4x, det är 20x plus 96 är lika med 2976. Sen subtraherar jag med 96 på båda sidor. Så då får jag 20 x är lika med 2976 minus 96. Det är 2880 Dividerar med 20. Så får jag 2880 genom 20. Dividerar det där med 20. Och då får du att X är lika med 40. 144. Så, Så Isidor tjänar 144 kronor i timmen. Men frågan är hur mycket Jonathan tjänar då. Och Jonathan tjänar ju X som är 144 genom 2. Så 144 kronor genom 2. Och det här det blir ju 75, 76, 77 eller någonting liknande. 144 genom 2. Eh, förlåt, 72. Här är det jag som är ute och tänker på någonting annat. Så svar. Jonathan. tjänar 72 kronor per timme